Migration. Det handlar om hur människor flyttar mellan olika platser. Det är något som människan har gjort i alla tider och är anledningen till att det nu finns människor i de flesta delar av världen. Migranter. Så kallas de människor som är på väg till en ny plats. Emigration, eller utvandring kallas det när människor flyttar från ett land till ett annat. Och Immigration, eller invandring, kallas det när människor flyttar till ett land. Personer som kommit till ett nytt land kallas därför immigranter. Men en stor del av migrationen i världen idag sker inom länder. Och Migration kan vara både frivillig och påtvingad. Att man helt enkelt måste flytta. Orsaker till varför människor migrerar delas in i så kallade push och pull-faktorer. Från engelskans ord för att trycka framåt eller att dra. Och exempel på push-faktorer, alltså sådant som gör att människor lämnar sina hem, kan vara torka, missväxt eller naturkatastrofer som gör det svårt eller till och med omöjligt att leva på en plats. Det kan vara politiska orsaker, som krig och andra konflikter som gör att människor tvingas fly från sina hem. En annan pushfaktor kan vara ekonomiska orsaker. Alltså till exempel arbetslöshet eller låga löner. Och exempel på sådant som drar och lockar, pullfaktorer, kan vara chansen att få högre löner, men även möjligheter till utbildning och att få uppleva frihet. När allt fler människor i ett land flyttar till städer istället för att bo kvar på landsbygden kallas det för urbanisering. Folk flyttar till städer, kanske för att söka arbete eller för att utbilda sig. Människor migrerar alltså av olika anledningar. För att kunna försörja sin familj, för att få ett bättre arbete eller till och med för att rädda sina liv. Helt enkelt för att få ett bättre liv på en annan plats.